Idag tänkte jag att vi skulle titta på ett göra ett arrangemang för tre fioler. Och då tänkte jag använda låten Schottis från Idre. Och det finns ju ett antal Schottis från Idre, men och de har nummer, men jag vet ju inte det. Utan det är den som går i D-moll som börjar så här. Den ska vi då göra ett arrangemang för tre fioler. Och melodin, den finns på spellista 3, tror jag. Schottis från Idre i D-moll. Så jag tänker inte ägna allt för mycket tid att lära ut själva melodistämman, utan vi ska göra mer på andra stämman och oktavstämman. För det är så att den här melodin, den går aldrig längre än till lös A-sträng som lägsta ton. Och det innebär ju att det går att spela den en oktav ner. Alltså ljust och mörkt. Sen ska vi lägga en stämma i mitten. Och då får vi ett trestämmigt. Ett arrangemang för tre fioler. Men jag spelar igenom melodin en gång. Så att vi påminner oss den. Så ska vi jobba med oktav och... Ungefär så går melodin. Jag kände att jag kom lite fel med stråken och sånt där, men det är sånt som händer. Om man då ska spela den här en oktav ner, så får man ju titta, vad gör melodin? Det där får du ju bestämma själv hur mycket. Det kanske räcker bara med... Vad var det där? Det var A, A, G, E, F. Och så leta på det en oktav ner. A, A, G, E, F. Och då får du en liten onödig strängväxling. Så bättre att ta A med lillfingret. Kommer sen. E, D, Cis, A, A. Så får du hålla på och ta bit för bit tills du har hela melodin en oktav ner.
Alltså exakt samma toner. Och här är ambitionen då att försöka hålla samma stråkföring som i den ljusa melodivarianten. Och då kan man ha nytta av att man kan välja om man vill göra en strängväxling eller om man vill använda lillfingret. Ett litet tips. Och så ska vi ha en stämma i mitten. Och melodin börjar ju. A, A, G, E, F. Så då är mitt förslag att man börjar stämma på ett F. Eftersom... Ja, vi ska ta det här. Ackord och sånt där. Den här låten innehåller i princip bara två ackord. D-moll-ackord och A-dur-ackord. Så det kan vara lite idé att repetera D-moll-ackordet, A-dur-ackordet, kanske A7-ackordet. För att känna in var tonerna finns. Men... Det är början. Om vi då tittar så är det ju A hör till D-moll-ackordet. Hör inte dit, men F hör till D-moll-ackordet. D hör dit. Cis hör inte dit. Hur ska man då veta hur man ska tänka? Jo, man ska känna efter var du har de betonade taktslag. Bedriver jag och det grövsta. Men D-moll-ackord. F hör till D-moll-ackordet. Cis hör till A-dur-ackordet. A-dur-ackord. Det är en A-dur-skala. Och så D. Så då är alltså de tunga taktslagen, de betonade taktslagen, där ska det vara rätt ackordston. Och du har att välja mellan D-moll och A-dur. Okej, då ska vi titta på en stämma. Melodin börjar på ett A. Och det ska vara ett D-moll-ackord. Närmaste D-moll-ackordston ligger en ters ner. F. Där börjar jag stämma. Och sen försöker jag följa melodin så mycket som möjligt och landa på när ackordsbytet kommer. Landa på en bra ton. Okej, så här tänker jag mig en stämma till den här. Jag gör ett intro. Thank you.
där har du då hela andra stämman. Och då har du melodi, ljus, melodi, mörk och en andra stämma i mitten. Ett arrangemang för tre fioler. Sen kan man ju lägga på piano, gitarr, bas, vad man vill. Jag gör så här nu då att jag spelar melodin, ljusa melodin, tre gånger. Så kan du testa oktavstämman, eller två gånger räcker. Nej, tre gånger. Då kan du följa med, hänga med mig, ljusa. Och sen ligger jag kvar på ljusa, så kan du testa mörka. Och så ligger jag kvar på ljusa och då kan du testa mitt emellan stämman. Så gör det. Nej, det ska ju vara moll. Nu spelar jag D-dur. Jag tog fiss istället för F.
Ja, jag hoppas att det blev rätt med repriserna. Jag blev lite osäker där i mitten. Jag tappade koncentrationen. Men du har övningsmaterial till den här låten. Och är det så att du har folk att spela med, så prova att spela den här på tre olika stämmor. Jag kan väl inte säga annat än lycka till. Vi ses när vi råkas. Om vi gör det.